har vi äntligen återhämtat oss ifrån Lars Vilks Mohammed-karikatyr. Helt utan att sympatisera med att den store profeten är att jämställa med en rondellhund så kan jag till viss del anse att man får karikera honom mot att man är beredd att utstå mothugg och rent av hat. När rekylen börjar påverka ens livssituation har en gräns passerats eftersom man då rent praktiskt inte kan säga vad som helst. Och yttrandefrihet syftar inte till att skydda rätten att facebooka lunchen utan just rätten att yttra sånt som är utmanande och obekvämt. Igår rapporterades att Marcus Uvell fått sparken för ett rasistiskt utspel på Twitter. Ingen invändning mot det, det var ett kommersiellt beslut. Uvell skrev: har andäktigt ätit bland annat tartar, sida och huvud av gris på fantastiska restaurangdjuret tillsammans med Linus Bylund. Därmed kan julen börja. Killen är uppenbarligen rasist. Vad spelar det för roll att Migrationsverket firar utvisningar med tårta? Att LOs regler genererar utvisning för den som tjänar några tio för lite? Eller att regeringen planerar att stänga bron för att hålla flyende borta när Uvell och Bylund äter råbiff? Eftersom Uvells arbetsgivare förlorade kunder så var avskedet som sagt ett kommersiellt beslut. Så vad kan vi göra? Om vi inte tänjer på åsiktskorridoren så gror den igen. Och därför tänker jag vidta två åtgärder och jag uppmanar andra att göra detsamma. 1. Rita en karikatyr av profeten Mohammed. 2. Ät lunch med en politisk meningsmotståndare. I mitt fall skulle det kunna vara en sverigedemokrat.